I met you in the dark, you lit me up. You made me feel as though I was enough. We danced the night away, we drank too much. I held your hair back when you were throwing up. Then you smiled over your shoulder. For a minute I was stone cold sober. I pulled you closer to my chest. Then you asked me to stay over. I said I already told you. I think that you should get some rest. I know I loved you then, but you never know. 'Cause I played it cool when I was scared of letting go. I know I needed you, but you never showed. But I wanna stay with you until we're gray and old. Just say Say you won't let go, Kishti. Wow, wow. Alltså, det där var... Jag måste bara skaka lite här. Det där var så innerligt och vackert att jag vet inte vad. Det var en sån här så långsam smärta och kärlek. Det var så vackert. Och den där falsetten, att du tog den när du var så sjuk och grejer. Alltså det... Jag är i Har Segerdal varit sjuk? Ja, förra veckan. Ja, okay. Alltså det var ju så här, det var som jag såg, vi gav ju dig en James Arthur-låt och det passade dig som handen i handsken. Det är lite ungefär som, det här var lika vackert ungefär som en vacker palm på en paradisö. Det var ända fram till facetten där du var lite svag, precis som Kirsti sa. Jag sa innerlig, jag sa inte svag. Okej, men det var, kändes lite grann som inte riktigt höll där. Men... du berörde, och du berörde på riktigt. Bra jobbat. Ja, och vet du vad? Det är ju ganska mycket begärt egentligen att vi kräver att du ska förmedla starka känslor som kräver livserfarenhet. Du är nyss fylla 16. Jag tänker att det värsta som har drabbat dig än är väl att en glasskula trillat ur struten på en badstrand. Är det du? Nej, så kanske det inte. Vad fan vet jag. Men... någonting är det som gör att du faktiskt lyckas beröra i den här unga åldern. Jackson 5, då Michael Jackson var liten då, han lyckades också rätt bra. Det är någonting mer speciella människor, jag vet inte hur ni gör det. Och suget ögonen och... bra, bra, bra.